Airport till Luleå Airport. Av säkerhetsskäl så behöver du sitta kvar med säkerhetsbältet på posten. Skånes stoltiga borde uppklädda mittgången i sina bagage och mobiltelefonen avstängd. Och det här gäller till skylten med säkerhetsbältet. Och vi ber att du är försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget bagage faller ut. Rökningen tillåter mig att komma till ett rökområde. Och innan du går av så tar jag med en sista titt i ståsfickan, hyllan och sättet så att du inte glömmer kvar någonting. Kapten Mats Svensson i besättning, hoppas att du har haft en trevlig flygning med SAS och Airlines. Vi säger tack för denna gång och på återseende. Welcome to Luleå Airport. For situations, please remain seated with your signal fast. Keep seat back and table uprightly, cabin baggage in place, and mobile phones turned off. And all this until the fastened signal sign has been switched off. We ask you to open your red compartments carefully to prevent baggage from falling out. Smoking is low when you reach the smoking area. And before leaving the aircraft, make sure you don't forget any belongings in the seat or in the seat.